Tegele. Hur känns det här, Vojne? Ja, jag tror det kan bli kallt. Det tror inte vi. Jag skulle be om att prova en... En BH? Ja. Nej, inte BH. Nej. Det var valfritt kvinnoplagg, men ni fick absolut inte berätta för min blivande fru. Nej. Har du en fibba här? Vad sa du? En fibba. Det vet jag inte vad det är. Fibba aktuellt. Det är... Det är en herrtidning. Det tror jag inte dig. Så här, och så en håll servetter. Ja. Nej, det har jag bara om du behöver. Ja. Tack. Tack så mycket. Lycka till. Tack. Det behöver han. Får jag säga en fråga? Jag letar efter en som är 53 år gammal. Ja. Han skriver en autograf till mig. Jag känner inga 53 år. Hur gammal är du? Hur gammal? Ja. Vad tror du? Jag hoppas på 53. Visst är det schysst? Ja, verkligen. Jag bara blir desperat. Ja. Nej. Ja. Jag letar efter en 53-åring här. Är det någon som är det? Jag behöver en autograf. Riktigt mästerverk detta. Vi har lite så här liksom att ja, var tillsammans nu i x antal år och detta, så nu är det liksom ett måste, eller hur känns det? Alltså, jag har ju direkt aldrig trott på det här med giftermål eller sånt där, har jag inte. Men sen, hon, alltså det är fördelen med, jag tycker ju om henne väldigt mycket och hon står ut med mig. Och så ut med dig. Ja. Prestation. Ja, men det är ju faktiskt en prestation, så det köper det. Det är fan värt allt. Så spelar hon bov också, ja? Ja, det är också. Det måste vara plus i kanten. Ja, nu har hon inte gjort det på ett tag, så det är... Okej. Okay. Är det bra? Ja, vi får testa. Vi gör det. Kolla, mixa hans. Every now and then I get a little bit lonely and you never come around. Every now and then I get a little bit tired to listen to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous, and the best of the years I go by. Every now and then I get a little bit terrified and see the look in your eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. Every now and then I get a little bit restless and I dream of something wild. Every now and then I get a little bit helpless and lying like a child in your arms. Every now and then I get a little bit angry and I know you get on out. Every now and then I get a little bit terrified just look in your eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. If you only hold me tight, I'll be holding on forever. If you only making it right, 'cause we'll never be wrong. Together we can make it to the end of the line. And love is in the shadow and all of the time. I don't know what to do, I always in the dark. We can even afford a cake, you give us spark. I really need you tonight, forever gonna start tonight. Once upon a time I was falling in love, now I'm only falling apart. Nothing I can do
tårar och klipp, stör och hat. Once upon a time there was light in my life, now it's only love in the dark. Nothing I can say, total eclipse to the heart. Total eclipse to the heart.